God morgon! Idag är jag ute själv och jag är i en privat lite mindre sjö som är svårt att ta sig ner med båt. Så dagens avsnitt är ett samarbete med iCross Flyfish som är en stabil och upplåsbar kajak skulle man kunna säga. Det blir en plattform. Så jag ska blåsa upp den här och ta mig ut på sjön så får ni hänga med. Let's fish! En iCross 1610. Det finns lite olika modeller, men så där. Koppla på stolen här. Man hakar bara i de här hakarna. Det är väldigt simpelt och väldigt enkelt. Det är ju ett verktyg för att det ska vara lätt att ta sig. Och jag vet många som använder den här till fågeljakt eller till annan jakt också för att kunna ta sig ut dit man vill. Den är väl från första början mest tänkt för flugfisket, men enligt mig sjukt bra till gäddfisket och allt annat fiske jag bedriver också. Och bland det bästa med det här är att axelband, eller som en ryggsäck blir det, kan sitta på iCross, så att det är lätt att bära med sig när man ska någonstans. Så nu tycker jag att vi drar ner till sjön. Nu kör vi. Sådär mina vänner, då var vi ute på sjön. Jag vet inte riktigt vart jag ska börja. Vi har kört den här sjön 2 gånger tidigare. Men jag tänker att vi testar. Se vad som händer. Första hugget på den här då. Precis bredvid här. Det är inte alls många meter ifrån. Ja, igen. Han får igen. Jag står här. Hugg då. Kom igen. 2 gånger nu var han på. Han hugger över ryggen. Japp. MacRubber, Zombie Perch. På den sitter en Stinger från JM Rigs. Jag länkar deras Instagram nere i beskrivningen och även här. Så in och kika deras. Sjukt bra krokar. Älskar att det är trippellekande här emellan. Slitstarkt, håller väldigt bra. Så nu hoppas vi att gäddorna vill ha den här istället. Många kast med, oj det är en fin gädda också. Det är en jättefin gädda faktiskt. Tog inte många kast med MacRubber, Zombie Perch. Det är ganska fin faktiskt. Som ni ser. Kul! Han är inte klar än dock. Oj oj oj. Kom här lille vän. Tång redo. Det tror jag ett ankare, för annars hade han dragit iväg med mig som en, det inte var. Han är urstark i alla fall kan jag säga. Nej, det var han inte du. Dyngsur blev jag. Jag försöker ta han på den här sidan. Så jag kan ta han med vänsterhanden här. Han är asarg.
i alla fall. Så där. Landad. Ska vi kroka loss han bara. En argsint liten gädda. Kanske 80 eller något sånt. En bra kondition i alla fall. Sjukt roligt. Han ska få simma hem. Tack för fighten. Helt galen. Black Rumber, Zombie Purge. Tog väl 2 kast ungefär. Här går till land, ska käka en macka här till lunch. Det har börjat blåsa som fasen. Så det är lite svårt att få Icrossen att ligga still och det är lite svårt att paddla också. Det blir ganska tungt väldigt snabbt när det blåser. Men nu käkar mackan. Får vi se om vinden avtar lite så vi kan åka ut och försöka ta lite fisk. Jag har bara fått en gädda än så länge så det är lite tråkigt. Men vi får se vad som händer efter lunch. Det här då? Då är vi på väg ut igen. Gick i land på en udde. Där jag la i Icrossen också, där jag hade min mat och sådär. Men så jag bytte sida på udden bara. Där det var lite mer lä. Så får vi se. Här blåser det inte alls lika mycket som på andra sidan. Så får vi se. Den här sidan har någonting att erbjuda. Här har vi fått väldigt mycket gädda. Längs hela den här kanten. Jag tänker att vi börjar här inne i viken. När jag kör så här, när jag sitter ner och kör björk, då får man ju vevjörka hem den. Det går inte att liksom att slå med spöet när man sitter ner så här. Så får man jobba med veven istället för att få en bra gång. Ofta tycker jag nästan att betet får en bättre gång när man vevjörkar hem den. Jag fiskar mycket med busterjörk, X-buster, Big Bandit. Vanliga busten, då brukar jag jobba med mycket med spöt. Men X-busten och Big Banditen, då vevjörkar jag hem den. Och det är ju egentligen på samma sätt som när du jörkar med spöten. 1, 2, paus. 1, 2, 3, paus. Likadan då. Får se om man tar igen. Där satt nästa. Oj, oj, oj. Inne i de här krosorna. Tog han. Helvete du. Ankaret fastnar inte. Det blåser storm och jag kommer tappa den här gäddan i den här krosen. Där släppte han. Det förstod jag. Det är omöjligt att ankaret fastnade inte och så jag åkte rakt in i näckrosorna. Men det var kul. Kom en till där. Förstod att det skulle stå gädda här inne. Men nu måste vi försöka paddla ut igen. Lägga oss från ovansidan. Får vi se. Och så sa in i och blåser upp från vågorna rakt på mig. Jag är dyngsur. Jag önskar jag skulle kunna ankra här och fiska vidare. Men det finns inte en chans att jag kommer kunna fiska här nu. Det är kört. Jag får försöka ta mig i land bara. Men jag ska, som ni ser, rakt över hela sjön. Och det är, ja, nej.
Här kommer ta tid. Så där hörni, då är det slut för idag. Och en fisk landad och några tappade. Sjukt roligt faktiskt ändå att komma ut. Och vill ni se mig utmana Fredrik i något fiske på Icrossen, så kommentera gärna här nedan vad ni vill se för typ av fiske. Så glöm inte tumma upp klippet och prenumerera på kanalen. Så tills vi ses igen, skitfiske, let's fish!